Han är någon sorts instruktör för olika kampsporter. Så att... Hur testar vi honom? Ja, hur brukar vi? Hur brukar vi testa? Jag är ensam, jag är obeväpnad. Håll fram hårddisken, ska jag kolla att den är äkta. Var är flickan? Håll fram hårddisken, jag ska kontrollera att det är den. Det är den. Du vet, du borde tänka på att vi vet ju vem lilla Simone är vid det här laget. Jättesöt liten flicka. Jag tycker du borde vara lite mer rädd om henne.